Ja, en lunchklubb idag, 24 november. Vi hann inte med något igår, Royston, men Nej, ibland är det så. ibland är det så, ja. Vi tänkte ta upp det här med Twitter och vad som händer. Det går i rasande fart. Elon Musk, som bekant, har ju tagit över den plattformen. Och han har börjat nu med att stoppa barnporr och hets mot vita människor. Den förra företagsledningen, de tyckte det var viktigt att bekämpa vita människor, viktigare än pedofili. Och nu får en massa sådana här antibarnporrare, de är tacksamma nu för att Elon Musk har tagit tag i det här problemet. Och problemet med vita människor har Musk symboliskt slängt i papperskorgen. Och det här är ju lite spännande. Han har satt det här som sin första prioritet, och det är massor med folk här som har blivit utsatta för pedofili i sina liv, som gratulerar den här ändringen. Och det här är ju då efter att Musk har halverat Twitters personalstyrka. Ja, det är klart, det går väl åt ganska många om man ska ha sån omfattande censur som de har haft tidigare. Allt går inte att sköta med AI-robotar, det blir lite fyrkantigt, men ändå, det är väl så. Ja. Ja, det är intressant, och så här då, Fox News rapporterar under att Twitter under sitt nya ledarskap strävar efter att återvinna folkets förtroende, närmare och närmare sanningen, och det är ju intressant. Men däremot så kommer det väldigt stora mothugg nu mot att det här går mot en komplett yttrandefrihetssida nu, Twitter. Bland annat Joe Biden, han har gått till personangrepp mot Elon Musk och uppmanar myndigheterna att undersöka hans utländska kontakter. Ja, det är så otroligt alltså. Men det här är ju fördelen med det här, va? Det är ju det att de som nu kritiserar då, det här med att han ska släppa in då yttrandefriheten då i sitt ägarskap nu, Elon Musk. Man ska inte glömma bort det, att det blottar ju samtidigt de värsta globalisterna. Ja. De som är ivrare till att sätta käppar i hjulet för Elon Musk, de är de värsta globalisterna, eller jobbar då i de såna här globalistorganisationer där det är politiskt korrekt och till och med nödvändigt att anamma och spyga alla över yttrandefrihet. Va? För då kan man inte styra över människor på samma sätt. Det är ett av deras grundfundamenta. Det är ju liksom att ha äga media och se till att folk bara får reda på det som de själva vill att de ska få reda på. Så det här är ju, på så vis är det ju bra då, eftersom Twitter har varit så stort och kommer säkert att fortsätta att förbli stort, va? Det tror jag. Ja, det är bara massor med sådana här lobbyorganisationer, bland annat då den judiska ADL, och de har en ordförande som heter Jonathan Greenblatt. Han har uppmanat alla då bojkotta Twitter i ordalag som antyder att han ser fram emot även andra slag av angrepp då på företaget. Och en annan grej som nu blir mer och mer tydlig, det är ju då till exempel då världens största bilföretag, Volkswagen. De ställer in sin annonsering på Twitter mot bakgrund att man befarar bristande liberal åsiktscensur. Jag menar, alltså, vad betyder det då? Ungefär så här då. Ja, tjena Bonnier. Ni har ju en tidning där, två tidningar, Expressen och Dagens Nyheter. Vi brukar annonsera för 3 miljoner dollar i månaden här, men ni måste ha liberal åsiktscensur, annars blir det inga pengar. Det är bara begreppet liberal åsiktscensur, det är på något sätt självutplånande. Det är inte språkligt korrekt ens en gång. Jag Nej. vet inte vad du menar, För liberal ska ju betyda frisinnad. ja, exakt. Va? Det går liksom precis lite grann emot. Jag vet inte, de hittar på sådana här kullerbyttor ibland. Va? Det finns så mycket annat också, va, som folk kanske grunnar över. Men det innebär ju samtidigt, om Volkswagen då inte vill annonsera, då kan ju då folket, vi som är frihetsivrare, resa oss upp och säga, det var sista gången jag köpte eller eventuellt tänkt tanken att köpa en Volkswagen. Det är man igen med. Det bästa sättet att sätta åt globalisterna, det är alltid kolla, de ska köpa en produkt, vare sig på vetemjöl eller om det är Volkswagen, kolla vilka som äger den och researcha lite grann på dem, va, om ni vill vara
så att säga renlevnadsmänniskor vad gäller att inte anamma globalisternas iver att förslava människor. Så att det är bara ju fan att köpa de bilarna helt enkelt. Det är bästa medicinen. Exakt. Ja, sen är det andra grejer här. Före vdn då, Jack Dorsey. Han har tydligen gjort kampanjer för att göra livet obehagligt för vissa människor i Twitters personal då. De har gjort en inventering av bolagets olika kontor. Då hittar de skåp som var fulla med t-shirts med kulturmarxistiska slagord. Som den här Jack Dorsey då uppenbarligen förväntat sig att personalen skulle ha på sig. Det var sådana budskap som stay woke, va? Och vi kan ju förklara det. Stay woke betyder ursprungligen att woke skulle man vara för att vara vaken för vita människors skuld. Det var en del av en svärm av kampanjer som bland annat då Black Lives Matter och som välfinansierade kretsar under styrning då mobilisera svarta väljare och aktivister mot Donald Trump då och så där. Precis. Och underminera vita icke-judiska människors livsvilja och självkänsla. Ja, det är enligt Fox News här då. Men det är ju tydligt. Sen pågår just nu en omröstning på Twitter. Jag var inne och röstade där. Det är flera miljoner som har röstat. Där har jag ställt frågan om, ska man återinställa konton som blivit blockade, raderade? Så att säga någon form av åsiktsamnesti. Ja. Om de inte har gjort sig skyldiga till hot och hat och pedofili och annat skit då. Men att de enbart för sin åsikt har blivit bortplockade från Twitter. Och då är det just nu över 75% som tycker att det ska man göra. Alltså ja på frågan. Så gå gärna in och rösta där på Twitter. Den ligger där på Elon Musks kanal. Ja, och då kan väl jag fylla i där att jag som inte haft Twitterkonto, jag har precis öppnat ett då, för att det dock är jag inte särskilt aktiv. Jag är inte aktiv egentligen någonstans på såna här sociala plattformar. Jag hinner helt enkelt inte. Då, det är så mycket överallt, va, och alla vill säga någonting, vilket är jättetrevligt och så. Men Twitter har jag faktiskt öppnat, så ska jag se. Jag ska definitivt gå in här och rösta då. Det jag tror jag heter just den rönden där också. Jag får med det. Eller också, Ora, jag dök upp där. Jag tror att bocka för det. Jag vet inte ens hur det funkar där med retweet och grejer, vad fan. Så att jag klickar på några personer. Jag vet inte om jag gjorde rätt ens en gång, så du får instruera mig. Jag fick en vänförfrågan från dig eller en kontakt. Okay. Ja, då gjorde jag något rätt i alla fall då. Det som skiljer Twitter från till exempel Facebook, det är att du kan följa vem som helst. Utan att så att säga bli vän med den personen, utan det är bara att söka upp något intressant namn, hitta rätt, klicka på följ, va. Så ja. Jag följer till exempel Donald Trump nu då, fast han inte är aktiv, han är mer aktiv på sin egen plattform Truth Social, och det har han ju sagt också, men han tackade samtidigt Elon Musk för liksom gesten att återinställa hans konto. Han hade ju 80 miljoner följare då när de stängde honom. Ja, det är klart. Men det är otroligt att en president kan bli avstängd. Som ändå, alltså, man blir president om att ha en del människors förtroende på något sätt. Men vad jag tycker det här, hela den här historien på ett positivt sätt bevisar är just hur korrupta alla medieplattformar som har vuxit sig stora är. Ja. Och att de sysslar med åsiktscensur, va? Verkligen, och det har ju Google sagt själva. Vi kan styra 20% av rösterna i vilket val som helst genom att ändra sökresultaten när folk söker efter information. Och jag menar, hur är det då med SVT och Bonnier och Schibsted, va? Ja, det är klart, det är samma visa där. Varför skulle de vilja ha monopol på nyheterna? För det finns ju ingen anledning att vara så jävla styv i korken, va. Men Bonnier har inte bara två tidningar, de har väl 80% av Sveriges tidningar, även lokaltidningar och liknande, va. Så att, varför vill man det för? Jo, därför att man vill styra vad folk ska läsa. Ja. Det finns inget annat skäl. För att tjäna pengar, det har väl varit lite grann en mjölkko, lite grann i alla fall, vad gäller då pressstöd, komma åt det, va.
Och det är klart, ju fler tidningar, ju mer pressstöd. Va? Sen så lägger man det då i TT, då, tidningens telegrambyrå. Så, som man bara låter de som har en tidning då, som är etablerad, få abonnera på nyheter. Det är otroligt. Jag kan abonnera på Reuters, men jag kan inte abonnera på TTs nyheter. Det vill jag kanske försöka göra om det har varit för dyrt, bara för att hålla reda på vad det är för jävla skit de skriver. Va? Precis, men grejen är den, det är väldigt dyrt. Alltså, jag tittade på det här för något år sedan. Jag tänkte, vad fan, man kanske skulle ha ett abonnemang på TT, men det kostade ju, vad var det, det var 10-15 tusen spänn. Men det är så här, det är pengar som stannar inom familjen, va, eftersom de flesta då som abonnerar på det där, de får ju själva pengar från staten, mellan och vi, genom pressstödet. Och sen så går det tillbaka till Bonnie-familjen genom att abonnera på en svindyr abonnemangstjänst, va, som heter TT. Det är nästan komiskt, va? De äger 50-50 ungefär var då, Schibsted och Bonnie. Och Schibsted är ju inget familjeföretag. Det är Nej, det är det inte. Börs. Det är stora skillnaden. Så är det, va? Det är investeringsbolag, kan man säga. Det är i alla fall en fond, kan man säga. De har massa olika ägare. Så är det. Det här har ju vi upplevt och kunnat konstatera under relativt lång tid, va? Att mainstream media, ibland händer det att de rapporterar om någonting som är av intresse, och de har ju de resurserna också som gör att de skulle kunna bedriva fantastisk journalistik om de bara hade det direktivet från ledningen. Men det har de inte, utan direktiven kommer från vem betalar och vad är politiskt korrekt att rapportera om. Så att vi inte stöter oss med annonsörerna. Det är tydligt, tydligt, tydligt i sådana här sammanhang. Vi får ju se hur det går för Elon Musk nu. För att de kommer ju att bekämpa honom från storkapitalet och makten stenhårt. Va? Och det är samma som vi kan nämna det i förbifarten. Jag gjorde ett inslag på egen hand häromdagen. Då har en kille som heter Joel Roth. Som då har varit anställd på Twitter som censurchef. Okej, okay. Det är en intressant titel när man jobbar på en yttrandefrihetsplattform. Censurchef, han har ju fått sparken, och nu går han ut personligen och säger, nu ska vi angripa Twitter utifrån. Det här måste stoppas, yttrandefrihet, nej, hubba ligen, usch. Ja, exakt. Det är det som avslöjas, va? Det är poängen, det fattar de inte själva, för de är lite hjärntvättade, va? Ja. Kan man säga, de här psykopaterna och globalisterna. Men nu ser vi då vilka som, de som ställer sig och på hans sida då, då är det red alert, det är varningsflagg. Men de som ställer sig på Elon Musks sida nu, så länge han står upp för det han har faktiskt lovat och sagt, va? Ja, då vet vi, det finns väl en annan mullvad där också, men annars är det en god människa i förhållande till de här onda människorna som tycker att folk inte ska få höra på någon alternativ uppfattning än de här diktatoriska fascistuppfattningarna som många stora företag har. Och det handlar inte bara om reklampengar, tror jag, utan det finns, alltså, det finns andra, alltså, bland ägare, alltså visioner om hur en världsordning ska se ut, va? Och vi tittade på, vi hörde häromdagen också att exempelvis Macron sa ju det, att han gjorde ingen hemlighet av att vi ska ha en världsregering, va? Han är ju stöpt. Vad sa du? Ja, och så en världsregering. Ja, en världsregering, exakt. Han menar ju bara att det finns två läger idag. Precis, men han är ju stöpt utav Klaus Schwab också, va? Så det är inte så konstigt, va? Men så ser det ut, och det här måste man måste hålla dem här under uppsikt, va? Och sen inte stödja dem på något sätt, va? Det är det enda raka, va? Ja. Så säger han till mig nu exempelvis då, Macron, så att gå till höger, då går jag till vänster. Så är det. Ja, men precis. Så det här kan man faktiskt styra genom sitt konsumtionsmönster lite grann. Ja. Och är det ju fler som vaknar upp till det här, ju tuffare kommer det att bli för de här metoderna att liksom styra vad du får och inte får ta del av för information, och så att säga härska då
härska medieutbudet genom ekonomiska påtryckningar. Ja. Det kanske kan bli ändring på det, för att de kanske märker att det inte är så jäkla bra med de här HBTQ-armbindlarna och så vidare. Att ta ställning på det sättet. Och nu var det ju ytterligare, det har inte kanske med det här att göra, men tyska fotbollslandslaget, de gjorde ju en protest att de inte fick bära HBTQ-bindlar. Då stod de och höll för munnen så här och menade på att vi är tystade. Och så förlorade de matchen. Så det finns ju alltid lite karma. De fick spö av Japan. Ja, det till och med jag som är tidigare, jag tycker att idrotten bör hålla sig borta från politiskt ställningstagande. Ja, det har ingenting alls med det göra. Nej, det hör inte hemma där. Här ska man tävla. Men jag menar, om Macron får som man vill, då ska alla tävla i samma lag då. Ja, precis. Jo. Och sen utser han olika lag. Så här. Du är lag A och sen B och lag C. Och titta, nu förlorar lag C. Nu ser ni. Vet ni varför? Ja, och sen hittar han på något kul där. Eller något sjukt, ska jag säga. Så det går till. Ja. All right, vi stannar där och så tackar vi för tittarna. Det var jättebra visningar i förrgår. Som vanligt, över 5000 om man räknar upp Swebtuben och YouTuben. Så vi är tacksamma för det. Och så ska vi återkomma så fort det är något annat intressant som är värt att debattera, enligt oss då. Tusen tack Öystein och tack publiken, så hörs vi igen. Tack allihopa, tack.